Och jag blev så glad när jag fick höra att jag kanske kunde komma hit till Finland. Alltså Magnus och Kasper Herman hjälpte ju mig otroligt. De bekostade ju mina yngsta söners, eller alla mina söners utbildning egentligen. De gick i militärakademi och det är så fint. De blir ju nog ryska militärer, men de blir officerare i alla fall. Men hur kom det sig att du nu blev hushållerska här på Sjönby? No, jag ville ju gärna ha någonting att göra också. I Reval kunde jag bara lite handarbeta och hjälpa till alldeles smått. Jag fick ju inga inkomster på det. Så jag tänkte att här kan jag göra lite mer nytta och ja, först tog jag ju fyra av barnen med mig hit, men sen skulle pojkarna tillbaka till skolan. Så att det blev då den här min, ja vad blir hon, näst äldsta dotter och min yngsta dotter blev här då.